tillbaka till Stockholm. Oerhört glädjande scener, verkligen. Om vi nu går tillbaka till tidig eftermiddag denna minnesvärda söndag, så ska ni kanske för första gången, kanske återigen, få se urladdningen mellan Sverige och Kanada. Och Kista. Och Rönnqvist i mål! Ja! Bra, Thomas Rönnqvist! Hans första mål på turneringen. Och det var ju kul. Den kanadenska backen Reiner som dräller med pucken. Och Kielström attackerar. Och Pekka och Patrick igen. Bra täckt av Peter Andersson. Sundström fram. Där till Mikael Andersson som skjuter i mål. Och kan. Vad fint. 2-0. Kanadensarna blev för överambitiösa i anfallszonen och fick vi sätta kontosträngen som vi väntar på. Och pucken gick upp på snören mellan Molin, Sundström och Micke Andersson. Oh, vad fint han satt i biten. Nordmark till Martin Karlsson. Håkan Södergren var i ett utmärkt läge och hade nästan fått en chans till. Lite fult. Anders Eldebrink. Jawohl! Jawohl! Åh, vad bra svenskarna spelar nu. Och ett härligt skott av Anders Eldebrink. De stressar sönder Kanada i deras zon och Bruce har ingen chans på Eldebrinks skott. Peter Andersson och Karlsson. Thomas Rönnqvist. Liggande Österbotten i mål av LG Pettersson. Ja, 4 sekunder kvar på utvisningen. Det är ju perfekt läge. Då har de fått trötta ut sig tillräckligt också. Och vad kul för LG som kom in här matchen just för att göra mål. Och så intar vi positionerna då. Bengt-Åke Gustafsson framför Froh. Så ramlar Bengt-Åke. Och så skjuter Eldebrink. Så Bengt-Åke där och petar pucken i mål. Ja, det var bra du vann. Ja, Sverige spelar bra. Det hade blivit sig Bengt-Åke lite tur. Som petade in den pucken med en backhand stolpe in. Men det var ett rättvist mål Sverige fick. Han får mycket stryk framför. Först kommer Eldebrink skott. Bruce räddar. Sen är Bengt-Åke nästan liggande. Petar han in den i bortre hörnet. Stolpe in. Tanti. Murphy. Sådär, ja. Det genomskådades av svenskar. Och nu har Håkan Loob jätteläge att öka den svenska ledningen till 6-0. Och han gör det på returen. Ja, det är Kielström som läser spelet så väldigt fint i egen zon och matar upp det till Loob. Och det var väl helt fel spelare för kanadensarna, men rätt för oss. Så det är väl de snabbaste vi har. Ja, vad härligt. Mikael Andersson. Sträck bakåt och det är mål! Det är 7-0! Och kanadensarna faller ihop som ett korthus. Har inte en chans, kan inte markera. Det kan bli mycket det här, det är mycket redan. Oh, vad bra vi spelar nu och härligt passning för Mikael Andersson. Gick han bakåt till Lasse Karlsson. Kanadensarna tappar naturligtvis all markering och det är bara pass. Då är vi in i zon igen. Den kanadensiska. Mats Kielström ensam ner i plankhörnan. Och in till Thomas Sandström. Och det är 8-0. Och Thomas Sandström gör mål på sin klubbkamrat från New York Rangers, Bob Froh. Och det gör han med assuratet. Det finns inte mycket motståndskraft kvar nu i kanadensiska skridskor och klubbor. Bergqvist har Martin Karlsson med sig. Och han skjuter i mål. Naturligtvis. Det är 9-0. Det är 9-0. Sverige mot Kanada. Bengt-Åke Gustafsson täcker ut pucken ut ur zonen. Det är 10 sekunder kvar. Och det är Håkan Loob på väg mot det kanadensiska målet. Och där kunde det blivit 2-siffrigt. Ja, kunde det blivit 2 utvisningar också.
för Kanada. Men domaren väljer att avvakta och matchen är slut. Tre Kronor i glädje och rus har slagit Kanada med 9-0. Och Håkan Södergren kastar sin hjälm ända upp i taket på Wiener Stadthallen. Vilken match och vilken chans för Tre Kronor att ta världsmästerskapens guldmedalj. Silvret är klart. Klockan är ungefär 4:15. Tre Kronor har vunnit med fantastiska 9-0 mot Kanada. Silvermedaljen är klar i detta ovanligt svängiga VM. För en vecka sedan var Sverige mer än halvvägs ner i nedflyttningsserien. Men nu är det guldglans kring laget. Inte minst tack vare Pekka Lindmark i målet. Pekka som tycker bättre om att spela än att träna. Det är ingen hemlighet. Ändå är han en av världens främsta ishockeymålvakter. En härlig tävlingsmänniska. Pekka blir bara bättre ju svårare det ser ut och ju viktigare det är. Kanske är Pekka Tre Kronors bästa målvakt genom tiderna. Fast konkurrensen är hård. Tänk bara på Honken Holmqvist och Pelle Lindberg. Svenska folket och många andra undrar nog hur du bär dig åt. Det är faktiskt inte så svårt när man spelar bak ett sånt här underbart gäng. Alltså alla offrar sig 110%. Då är det inte svårt att stå mål heller. En fantastisk match när det som mest gällde att spela bra. Ja, man var så inspirerad så det var inget svårt att tända till i alla fall. Första minuten var nästan den svåraste. Ja, och då fick man ju ta ett skott och det var ganska viktigt. Då kommer man in i matchen. Va? Men annars tycker jag vi dominerar ju ganska så mycket. Vi hade pucken tror jag nästan hela tiden. Och lite ont har du här och var efter en sån här turnering? Ja, det är ett knä som inte alls är bra, men nu är det ju vila och får man operera så det känns bara bra. Det sägs ju att du inte är världens mest vältränade målvakt. Vad bygger du egentligen dina insatser på? Jag vet inte, det är sant. Jag är ganska lat på somrarna, va? Men jag vet inte. Det är svårt att säga. Va? Är du som Ankan Palmström säger en fantastisk talang helt enkelt och lever på inspiration? Ja, det måste det vara va? Genom att jag är så pass lat att träna. Så ligger någonting i det. Efter VM i fjol så sa du nej, det blir inte landslaget mer. Nu står du här. Ja, det kändes så just när jag blev skadad. Va? Men det var ju tur att det inte blev som jag sa. Slutar du nu då? Ja, jag ska köra och försöka vara med i OS. Det har jag aldrig varit med i tidigare. Va? Men man vet ju inte, det är mycket som kan hända. En annan nyckelfigur i laget är Gaff. Ja, så kallas han lagkaptenen Bengt-Åke Gustafsson. Kapten med rätt att styra och ställa både på och utanför isen. En enastående hockeyspelare med ett ovanligt brett register. Tekniker, taktiker, målskytt, framspelare, pådrivare. Kämpe och elegant på en och samma gång. Vad tycker du om den här VM-turneringen? Ja, just nu så är man ju helt nöjd i alla fall. Det är svårt att säga när man vunnit med 9-0. Och bara sitta och vänta och titta om ryssarna. Hoppas att ryssarna gör sitt jobb. Ni gjorde verkligen ert jobb. Hur resonerade ni inför matchen? Nej, vi var ju tvungna att vinna. Det var allt vi hade att tänka på. Sen så att det har varit ni, det är ju bara tacksamt. För ändå måste ju ryssarna vinna. Men jag vet inte, 11-12 mål och vad kan vara. Jag vet inte, så det är härligt. Och du har varit lite halvskadad på sistone, men det har inte märkt från läktaren. Nej, det finns ingen anledning att känna efter nu. Utan nu kan jag känna efter när jag kommer hem till veckan och slippa kratta gräset kanske. Från division 1 kanske till en VM-titel, hur känns det? Ja, jag har varit med mycket i år kan man säga. Och det här är faktiskt, man har sett på det här hela året att VM ska bli målet då. Och sen kanske ska vi säga då, avsluta med ett VM-guld då är det ju, då vet jag kanske lagt att lägga av sig. Då kan man till och med ta en sån där liten stråle från Lo. Ja, den problemen, han tar ju allting nu. Ni har hört några VM-hjältar här och nu och ni kan se och höra fler av dem i Lilla Sportspegeln imorgon klockan 18.